gång i någon gång i höstas. Två terminer ungefär. Ja. Kom igång. Höstas var det väldigt lite. Det var bara en timme och räcker. Ja. Jag vet inte var ställningen var kvar. Det är roligt att vi arbetar mycket i enskilt. Alltså, vår en fritid. Ja, förra terminen var det mer att vi arbetade med skolan. Han bytte ju där.